Hej och välkomna allihopa till Dunderspelar och en video som är lite grann hype inför nästa event. För vid det här laget så vet ni om att jag är hypad och jag har sett på Discorden och jag har sett överhuvudtaget i communityt att folk är hypade. Och nyligen så fick vi ju se ett nytt Hanzo skin. Så varför inte, han var finklädd, han var väldigt proper. Jag tyckte det var ett ganska roligt skin på Hanzo, ni får säkert se det här. Så varför inte fortsätta frossa i möjliga skins och skins som communityt har gjort tidigare eller bara nu inför det här eventet. Som skulle kunna vara tänkbara origin typ av skins. Och innan vi går vidare med videon så skulle jag vilja säga att jag är också taggad för att ikväll klockan 20:30 på Twitch. Min Twitch starke Adrian. Kanske många undrar, har du en Twitch och så vidare? Det är min första stream. 20:30 ikväll, lördag den 7 april. Så ska jag streama för första gången. Så kom jättegärna in 20:30 och ge mig feedback. Kom in och känn hur det känns när jag streamar det som sagt första gången. Häng med i chatten och snacka lite. Jag ska streama Overwatch. Det vore superkul. Jag länkar till den i beskrivningen. Och tittar ni på det här någon annan dag så streamar jag säkert fler gånger. Och jag kommer börja streama på YouTube också i målsättningen. Men jag vill bara testa lite på Twitch först. Men som sagt, det skulle vara superhäftigt om ni kom in och hängde lite grann. Snacka i chatten och så vidare. För det här kommer vara min första stream. Det ska bli väldigt kul. 20:30 ikväll. Så, då ska vi börja kolla på de här skinsen. Ska kolla det 1, 2, 3, 4, 7, 8 skins tror jag. Det ser ni säkert i titeln på videon i och för sig, men jag tycker vi drar igång det direkt. Första skinnet är ett Pharah skin. Jag kan inte riktigt Pharahs origin story. Jag vet ju att det är Anas dotter och att hon på något sätt har haft en dröm och ambition om att kunna få vara med i Overwatch, precis som sin mor. Och hon växte upp kring Overwatch. Och jag vet inte riktigt hennes origin, men det här ser ut som en lite mer plåtig, lite mer primitiv, tänkte jag säga, rustning och kostym. Så det här skulle kunna vara någon typ av origin-aktig grej där hon har kanske gjort den själv. Eller haft någon vän som har gjort den. Så att den ser inte liksom officiell ut, om ni förstår vad jag menar. Så att i det avseendet skulle det kunna vara till exempel Pharahs första riktiga rustning. Jag vet att hon var med i någon så här elitgrupp tidigare och sånt där, men jag vet inte. Det här är bara mina teorier och spekulationer kring det här väldigt snygga fanmade skinnet. Och det ska jag också berätta, att det här är ju skin som community har illustrerat. Det här är inte skin som kommer i eventet, utan det här är fan art helt enkelt. Här har vi ett skin som gjort av Amanda Duarte på Sombra, som rockar en Blizzard-tröja. Men ett ledigt Sombra-skin, och det här kanske skulle kunna vara Sombra innan hon blev kriminell. När hon var en väldigt skicklig hacker hemma i Mexiko, innan hon tog steget till att ta sitt hackande och hennes fingerfärdighet till nästa nivå och låta den bli kriminell. Liksom. När hon satt där på hemmaplan i sitt rum, lite ledigt klädd och bara hackade för sin egen personliga vinning. Någon typ av sån origin är det jag målar upp och föreställer mig här. Och jag tycker skinnet är snyggt. Och personligen så gillar jag skins som är överdrivna förstås. Men jag gillar också de som går i helt motsatt riktning. Som är lediga. Som bara är, de är vad de är helt enkelt. Så med det sagt så gillar jag faktiskt det här skinnet. Det är på gränsen till tråkigt. Men det är precis där så att det funkar för min del. Lite som Hanzos skin som han fick i julas. Eller för den delen det han får nu. Det är liksom så här. Det är Hanzo i kläder. Här är Sombra i kläder. Här har vi något skin som jag personligen tror kanske skulle kunna komma. Om inte i det här Archives-eventet så möjligen nästa. Och det är ju Mercy då i sina läkarkläder. Eller så här Dr. Ziegler. Och det här är gjort av, jag tror det är Shimano 2040 eller något sånt där. Jag är osäker på namnet. Men det är vad heter hon? Angela Ziegler som sitter på sin mottagning, hennes läkarkontor skulle man kunna säga, jag vet inte exakt, i läkarkläder. Och vi har ju sett i comics när hon är Dr. Ziegler och går runt i Overwatch-byggnaderna, så att det är inte speciellt långsökt och inte alls orimligt att vi kanske det här eventet får ett sånt skin, men om inte det så förhoppningsvis längre fram i framtiden, för att det här är en sån stor del av hennes karaktär och hennes personlighet, alltså som Overwatch-karaktär. Så att jag tror att vi kommer få ett Dr. Ziegler-skin förr eller senare. Ja, den här tyckte jag bara var rolig. Lucio är ju inte en del. Det finns ju vissa karaktärer, typ Diva, Lucio till exempel, som inte är en del av
Overwatch, men de är goda, snälla karaktärer som finns där i universumet som vi bara väntar på att få reda på mer om hur de bakas in i storyn. Men det här är ett skin som jag tyckte var lite kul, så jag tog med det ändå. Kolla in det här är någon typ av disco. Den heter Groovy Lucy och den är gjord av Tox. Och den är tydligen inspired by The Blue Soldier. Och jag tycker det är så kul för att många av de här origin skinnen, då är det så här, ja, men en doktor inom Overwatch eller en gammal soldat och så vidare. Och massa sådana grejer. Här har vi Lucy som bara liksom vill lyssna på musik och dansa sig ut som. Så det är så här roller disco typ av grej med schysst afro och sådär. Så jag vet inte, jag tog bara med det för att det blir liksom så här, vi vet inte så mycket om Lucys origin och förhållande till Overwatch som enhet och grupp och sånt där. Så varför inte, han skulle kunna ha dansat väldigt mycket förr i tid. Det här var, när de andra gjorde sig redo för krig så såg Lucy ut så här. Det skulle kunna vara så. Och jag tog med den här också för att, vi vet ju lite grann om, här är i alla fall ett Diva Pilot Skin, tror jag det kallas. Diva Skin Concept. Och själva idén med det här, hon var ju med i någon så här elitgrupp i Sydkorea som bekämpade några grejer, några stora typ mecha typ av saker med sina pilotstyrda diva mechas, om ni hänger med överhuvudtaget. Och då hade hon ju på sig sina e-sportskläder typ. Men jag tänker mig att någonstans så kanske det fanns någon mer, vad ska man säga, någon stridsoutfits. Alltså för att hon krigade ju ändå i sina mechasuits mot de där mekaniska odjuren. Och någonstans kan jag tänka mig att det ursprungligen fanns stridskläder åt piloterna. Att de inte sprang runt i sina, i hennes fall då, e-sportskläder. Utan att de någon gång faktiskt var tvungna att ha riktiga stridsoutfits. Och det är här den här bilden kommer in. Det skulle vara kul att se om det fanns något sånt och hur det såg ut. Och det här är ju då någon typ av pilotoutfit som Diva Hanna Song då skulle kunna ha haft ursprungligen. Och den här bilden är gjord av Olga Kariton. Väldigt skicklig, precis som alla andra. Väldigt skicklig. Här har vi ett skin till Genji. Vi vet hur han såg ut i Blackwatch och så vidare. Det här är ju typ ett Blackwatch skin inspirerat av, är det carbon fiber? Jag vet inte riktigt vad det heter, men här har ni det. Det är ett epic skin tror jag va, som han har sedan tidigare. Men han har en luva, ser lite ut som Reaper. Vi ser Reaper i bakgrunden också. Det här är gjort av Oliver Liu och jag tycker det är snyggt. Han ser ondskefull ut och ser ut nästan att lockas mot den mörka sidan och Reaper. Men det skulle vara ett coolt skin att ha, vad heter det, Genji med någon typ av luva. Han har ju det där Bedouin-skinnet när han har, inte riktigt en luva sådär, men det skulle passa honom. Han ser ut som någon Batman-skurk eller något sånt där. Jag tycker det är supersnyggt faktiskt. Vi fortsätter med ännu mer Genji och det här skinnet kallas för Agent Shimada och är gjord av Naimi Suho. Och vi kommer få se fler skins från den personen. Och här har vi det, jag tror det ska föreställa Genjis första Overwatch-uppdragsdräkt. Hans arbetskläder när han var helt ny i Overwatch. Och vi har ju sedan tidigare, som jag var inne på, sett hans Blackwatch-outfit. Men så här skulle det kunna sett ut då när han var en rookie. När han var ganska färsk och ny i Overwatch-teamet. Och jag tycker det är häftigt att se folks illustrationer och tolkningar av det här. Men jag tycker inte det är inte så superhäftigt skin egentligen. Det händer väldigt lite och det ser ut som typ ett Philadelphia Fusion skin lite grann. Kanske var elakt, men det är snyggt förstås och liksom bra jobbat av illustratören. Men det är ett ganska fattigt skin om ni förstår vad jag menar. Det händer inte så mycket. Sista skinnet här är, jag tror det är samma, nej det här heter faktiskt Blackwatch McCree och jag tror det här gjordes innan vi fick se de riktiga Blackwatch McCree. Så det här är ju en tolkning och jag skulle, alltså visst det ser ut som en Blackwatch verkligen med, jag är verkligen inspirerad av Gabriel Reyes Blackwatch outfit, hans bröstskydd typ. Men det skulle kunna vara liksom, vi ser ju att det är en väldigt ung Jesse McCree där så att jag fattar vad den går för. Den unga looken, en flashback, en tillbakablick, men ja, jag hade velat se en hur han såg ut i Overwatch. Så, det var allt för den här videon. Alltså, jag är väldigt taggad på det här eventet för jag tror det kommer bli superhäftiga skins om inte annat. Vi vet att det kommer en ny map, vi vet att det kommer grymt PvE game mode. Men skinsen, just skinsen för att det är Origin och allt sånt där tycker jag är superspännande, superhäftiga. Jag kunde inte låta bli att göra en sån här lista. Och avslutningsvis, 20:30 ikväll, starka Adrian på Twitch. Kom in och gästa min absolut första stream någonsin. Overwatch såklart.
Det ska bli superkul. Jag hoppas verkligen jag ser er i chatten ikväll. Jag är hypad. Länk ligger i beskrivningen. Så ja, vi syns ikväll, hoppas jag verkligen. Med det sagt, ha det gött allihopa. Toodles!